Ja, hejsan. Nu ska vi ta och fixa i ordning vårat webbhotell och den här gången har jag Mac. Om jag trycker på äpplet och om den här datorn ser jag att det står Apple M2. Eftersom jag har en M-processor så är det en så kallad Apple Silicon-processor jag har, så den här guiden är för mig. Det första jag gör är att jag ser i labbspesen att om jag har en nyare Mac med en Apple Silicon-processor, det vill säga en processor av typen M1 eller M2 eller kommande M-modell, så är det en Apple Silicon-processor. Då kan jag inte använda VirtualBox utan jag behöver använda UTM istället. Jag klickar på här för att ladda hem den här virtuella maskinen. Så där, här har fliken kommit upp och jag trycker på download-knappen där. Den här ser till att ladda ner i bakgrunden och det går ganska så snart att göra det där. Så under tiden jag väntar så har jag då gått till UTM-sida om jag inte redan har UTM installerad på min dator. Om jag inte har UTM installerad på min Apple Silicon Mac så trycker jag här på Install macOS. Och jag laddar ner den här från GitHub. Antingen så kan jag kan ta den också från Mac App Store om jag vill. Men jag tycker om att ladda ner det från GitHub. Och det är en vanlig DMG-fil som jag får ifrån GitHub. Så jag kan installera den och starta igång UTM under tiden som programvaran håller på att laddas ner. Observera att om du har en Mac som inte har en Apple Silicon-processor utan din Mac har en Intel-processor. I sådana fall så kan du installera VirtualBox och jag kan hänvisa dig till filmen som vi såg på alldeles nyss. Den som handlar om Windows-installation eller Linux-installation av vårt lilla webbhotell. Jag avvaktar här på att min fil ska laddas ner och behöver starta om den där nedladdningen. Strax i alla fall är filen färdig, så vi fortsätter då. Så där, nu är filen nedladdad. Jag vill ta och titta på den där. Så om jag öppnar min Finder och går till hämtade filer. Så ser jag att min virtuella maskin ligger där i form av en zip-fil. Så jag dubbelklickar på zip-filen. Och packar upp den. Kan ta bort den gamla zip-filen också. Den behöver jag inte nu. Nu har jag fått mig min webbserver i en UTM-fil. Så jag dubbelklickar på den här UTM-filen. För att lägga till den till listan. Jag kanske hade någonting tidigare här. Kanske inte om du nyinstallerade UTM. Så, jag kan nu här se massvis med olika information om den här webbservern. Men vi tar och kör igång den. Så där, min webbserver är startad. Jag loggar in med root och rootpass. Skriver kommandot IPA för att få reda på vilken IP-adress den här har fått. Jag ser under ENP0S1 att inet-adressen är 192.168.100.102. 192.168.100.102. Den där IP-adressen skriver jag upp någonstans så jag kommer att behöva den senare. Frågan är om den här virtuella maskinen kommer att behålla sin IP-adress efter en omstart. Jag kommer ihåg adressen, 102 slutar den på, och skriver reboot. Trycker enter. Den virtuella maskinen startar nu om. Det borde gå ganska snabbt. Där är den igång igen, så återigen skriver jag root och rootpass. För att logga in, jag skriver kommandot IP mellanslag A
och ser att IP-adressen är fortfarande 192.168.100.102. Jag kan se adressen, den här nere, ganska långt ner, som nummer 2 på listan. Nu vet jag att den här IP-adressen är den korrekta och den fungerar även efter en omstart. Jag startar programmet Terminal på datorn. Jag vill nu lägga till den här IP-adressen för att bli det nya namnet på riktigsite.se. Jag skriver sudo, eftersom jag måste vara administratör för att titta på den här filen, sudo nano snedstreck etc snedstreck hosts. Observera att jag trycker på tab hela tiden när jag skriver för att inte skriva fel. Sudo nano snedstreck etc snedstreck hosts. Trycker på enter. Jag får mata in mitt lösenord. Så. Längst ner i den här filen lägger jag då till IP-adressen som vi såg alldeles precis. 192.168.100.102. Ett mellanslag och namnet riktigsite.se. Kontrollerar att jag stavade rätt. 192.168.100.102, vilket är den IP-adress som min virtuella maskin har. Och riktigsite.se har jag också stavat rätt till. Jag sparar filen genom att trycka på Ctrl-O, Enter, Ctrl-X för att avsluta det hela. Så, jag kan nu trycka på stäng på det där programmet. Jag kommer inte att behöva se det här svarta terminalfönstret, så jag kan stänga ner det där programmet. Utan jag behöver heller inte se, så jag stänger ner, eller rätt sagt jag minimerar ner. Absolut inte stänger, för då funkar ingenting. Så, nu kan jag ta mig till Firefox och jag kan skriva in riktigsite.se som URL. Jag ser att jag får upp någonting. Om jag håller inne shift och reloadar så ser jag att det verkligen funkade. Jag kan då här klicka på exempelvis POP-info för att få upp information om POP. Jag kan om jag vill trycka på serverinfo.html. I den filen så står nämligen en del information om webbservern som vi precis har laddat hem. Det här är information om vårt webbhotell. Jag kan se till exempel att Apache, POP med admin och Samba finns för att överföra filer. Samba är det sättet som jag använder mig av för att överföra filer till webbhotellet. Jag tycker vi tar och testar om det där fungerar som det borde. Jag tar och startar programmet CyberDuck. Där är programmet CyberDuck igång. Jag vill ta och connecta till min dator med hjälp av Samba. Så jag trycker på öppna anslutning. I listan här väljer jag SMB. Servern jag vill connecta till är riktigsite.se. Användarnamnet som jag ska använda mig av är webuser. Och lösenordet är webpass. Observera att det är 2B i webuser och 2B i webpass. Så, SMB, server message block, är valt längst upp. Servernamnet är riktigsite.se. Användarnamnet är webuser och lösenordet är webpass. Jag trycker på anslut på den där. Här kan jag då se en lista över alla shares som finns på min riktigsite.se. Jag dubbelklickar på webbrot. Här ser jag de filerna som fanns i webbroten och mycket riktigt är det exakt samma filer som vi kunde se på det där sättet i webbläsaren. Om jag vill editera en fil så markerar jag filen och trycker redigera. Filen öppnas upp och jag kan titta hur filen ser ut, den kod som utgjorde filen. Jag tar och stänger Visual Studio Code för den vill jag inte ha längre.
Så, på det här sättet så kan jag då överföra filer till och från min webbserver med hjälp av Samba, och det är CyberDuck som jag använder för det här. När jag har labbat färdigt och vill stänga av min maskin, då är det viktigt att jag inte bara trycker på krysset så att säga. Jag öppnar min virtuella maskin på det här sättet, och i den här skriver jag power off. Trycker på enter. Och när saker och ting har blivit på det där sättet, då är min virtuella maskin avstängd, så då kan jag kryssa bort den. Och på det sättet gör vi helt enkelt för att använda webbhotellet webbserver. Och jag kan kontakta det här webbhotellet på flera olika sätt. Men generellt för dem allihopa är att jag använder riktigsite.se för att connecta till den. Och användarnamn och lösenord är webuser, webpass på de flesta tjänsterna som webbservern kör. På det sättet gör vi om vi har en Mac med en Apple Silicon-processor i alla fall. Tack för mig!